Thomas, mitt namn är Nerdgasen. Välkommen till en ny episode av Minecraft Survival Games. Idag spelar vi MCSG och jag tänker inte gå till starten för att, eller till Korn. För att jag fick en jävligt dålig start som ni kanske såg. Men, åh jävlar vad högt det där var. Ja. Idag spelar vi MCSG på Breeze Islands, om jag inte sa det. Och det är mitt andra game för dagen och det är ganska tidigt på morgonen. Eller, ja, tidigt och tidigt, klockan är 2. Men vi får se hur det går. För att förra gamet så dog jag direkt. Och jag visste inte att det var en kista där, för jag har typ aldrig kört, alltså vanliga Breeze Island, jag har kört typ bara 2an hela tiden. Så att ja, vi får se hur det går. Det här stället ser i alla fall ganska lovande ut. Lite vattenfall och en stor jävla pelare mitt ute i ingenstans, så ja. Det betyder förhoppningsvis någonting bra. Upp, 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 upp. Men i alla fall, om ni inte har sett i titeln så står det, vad heter det? Ny serie, alltså videon heter det. Och det är för att jag ska göra en ny serie som heter Minecraft Top 5. Alltså så här Minecraft Top 5 PvP. Så att ni ska, vad heter det, ladda upp så här ett videoklipp där ni har fått några snygga kills i typ SG eller det kan vara vad som helst som är PvP-relaterat. Och så vad heter det, åh jävlar, här ramlar jag ner igen. Herregud vad det går bra. Men så vad heter det, så skriver ni dem i kommentarerna, alltså när ni har laddat upp det. Och sen tar jag dem som är så att jag tycker är Top 5 bäst. Och sen får ni så här lite shoutout och så. Och jag kommer nog inte få så många i början, så det kanske tar lite tid innan det kommer upp liksom första videon. Ifall det ens kommer upp, det beror på hur många jag får. Men ifall ni inte riktigt fattar vad jag menar så är det bara att skriva i kommentarerna. För jag är ganska dålig på att förklara så här när man pratar eller vad man ska säga. Jag kan ta det där och det där, så jag kan göra lite mushroom stew. Så, okej, det var inte speciellt mycket grejer här uppe. Det var i alla fall ett svärd och lite armor, men okej, kan man inte, åh helvete. Oh my god. Alltså jag är helt jävla ute och cyklar idag typ. Jag måste pay more attention. Jag måste liksom Jag måste liksom koncentrera mig mer på spelet. Och precis när jag säger det så måste jag kolla en annan grej snabbt. Vänta, det lät som det var gick någon här. Okej, okay, where are we? Okej, så. Jag ber om ursäkt för det där. Jag kommer antagligen klippa ut det. Om jag kommer ihåg det, ifall jag inte gjorde det så, way. Det var inte så big deal ändå. Jag var bara borta i typ 2 sekunder. Okej, jag antar att vi kan hoppa ner härifrån nu. Go, go, go. Faila inte, faila inte. Tack. Okej, den där killen. Han hade, det ser ut som det där, leather armor. Ja, där. Så jag ska försöka simma lite under. Flyger han eller är det bara någon pug? Det ser exakt ut som han flyger. What the hell? Oh, ja, jag antar att det är en bugg. Okej. Okay. Jo, det där är definitivt en bugg. Han står väl uppe på det där skeppet. Okej, 9 pers kvar. Jag vill ta ut den där killen. Så jag ska springa till honom och bara bom, bom. Okej. Okay. Behöver ursäkt för alla pip som kommer ibland. Som jag sagt i typ alla mina tidigare videos så är det Twitech. Okej, okay, här var det typ... Här var det typ världens jävla party. Men snälla, sluta fishing rodda. Tror du att du är bra bara för att du kan fishing rod? Så alltså, herregud. Okej. Okay. Fy fan. Okej. Okay, jag ska hoppa hit. Så. Dra åt helvete med dina jävla fishing rods. Så jävla irriterande när folk bara, åh, fishing rod. Ett slag till, så. Kom igen. Ska ha den död. Han har fina skor. Och ett fint fiskespö. Som han antagligen snart kommer vända sig om och bara... Ja, han hoppar ner i vattnet istället. Okej, jag tar den här killen för han... Ser lite clueless ut. Han är typ stiv. Oh, där var det en kista. Ja, man kunde inte ta den, visst. Ja. Här kommer det ett typ two-man team. Så jag springer bort. Och... Jävlar du. Oh my god. Dodgern. Best EU strats. Okej, okay. Ett halvt HP. Jag tror att jag springer upp här. Och så bara. Så tror jag att jag går upp där. Så. Och sen hoppas jag på att jag kan hitta en kista där det ligger mat i.
Vilket jag tror inte är så stor chans. Go, go, go. Okej. Parkour, pro parkour. Ett halvt HP, för fan alltså. Lite clutch om man säger så. Okej, kom igen. Som jag sa så har jag typ aldrig kört den här mappen, så jag vet inte vad kistor är. Så jag ska bara springa runt och leta och hoppas att jag har tur och hitta någon. Okej. Kom igen. Kom igen. Det är sex pers som tittar. Är det någon kändis här inne eller? Oh my god, kom igen då. Jag tror att de där är ett 3-man team. Det är inte så trevligt. Där nere har vi kista. Kom igen. Don't fail this. Om det här går åt helvete, alltså, då blir jag fan lite lack alltså. Ja. Så. Men oh my god. Om jag kommer till deathmatch med ett halvt HP, då blir jag ändå lite imponerad på mig själv. Okej. Okay. Deathmatch om 6 sekunder, jag ett halvt HP. Jätteintressant. Woo, best video ever. Very good video, you know. Okej. Så ja, det här är väl lite awkward. Jag ska fråga om jag kan ha en fair fight med honom, för han är antagligen jävligt stark helt av. Fair fight. Half a heart. Jag tror inte han kan se mig härifrån eller höra mig. Malflame. Okej. Ja, och vänta, shit. Var den kistet där hela tiden? Om det är, vad heter det? Det var mat i den. Då skulle jag bli jävligt förbannad. Han kommer antagligen skjuta mig nu. Rusha. Jag ska inte ens låta han få en kill. Så. Okej, men jag tror att jag kommer lägga in ett till klipp i det här, för det här var nog ganska tråkigt att se på, men jag fick i alla fall min nya seriegrej sagt. Så att om ni gillade så lämna gärna en gillning och sen ses vi i nästa klipp. Hoppas att det går lite bättre än här. Jag ska springa direkt ner hit, because jag vill till min lilla route, eller vad man vill kalla det. Hopp, hopp, hopp. Jag tror den ligger hitåt. Ja, det gör den. Här har vi slottet. Hoppar vi direkt ner hit och tar den där kistan. Så. Sätter på oss den. Så. Och sen, jag vet att det är några kistor här, fast jag vet inte riktigt var de ligger. Så att vi får hoppas på det bästa. Och jävlar du, här. Här. Det är det här man snackar om alltså. Så ja. Och sen, så, perfekt. Döda han. Okej. Här har vi en kille också. Kom igen, jag såg han. Han kan inte gömma sig. Där har vi han. Så. På med den, perfekt. Ja, bra start i alla fall. Woo, jag är redan mer stackad på 30 sekunder än vad jag var på hela gamet. Alltså förra gamet då. Perfekt. Så. Kan slänga ut lite skit där. Så. Perfekt. Och nu går vi ner och dödar lite till. Det låter så jäkla brutalt. Ifall ni gillar den där slakten så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen. Och jag vill bara tacka för att ni har varit så jävla snälla med så här gillningen och så. Jag får typ 30 likes per video nu, vilket är sjukt jäkla awesome. Så bara tack så hemskt mycket för det. Det betyder verkligen jättemycket. Och ja, det gör mig bara väldigt motiverad. Okej, så ifall ni vill se mer så tryck på gilla-knappen, för att det hjälper, gör det på alla youtubers som ni ser på, för det gör bara så mycket gladare. Det är bara så mycket mer nice att se. Liksom känslan när man... Så ja. Det är så man rullar. Huff. Okej, nu sneakar vi här uppe och blir inte dödad. Det såg ut som han hade ett ironsvärd, men tydligen inte. Ja. I'm not complaining, för jag hade antagligen varit död om han hade haft ett ironsvärd. Så. Okej, där låg en potatis. Perfekt. Nom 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 nom.
Okej, okay, let's see. Jag ska försöka göra det här gamet snabbt, för annars kommer den här videon bli alldeles för lång. Så vi får se. Vi får se hur det blir. Kom igen. Kom igen. Så. Go, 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 go. Jag kanske klipper i den andra videon ganska mycket, för att den var faktiskt jäkligt tråkig efter ett tag, för jag sprang bara runt och gjorde inte ett skit. Ja. Ah. Här har vi han. Det såg ut som han hade ett diamantsvärd. Ja, det hade han faktiskt. Kul. Men dra. Ha, alltså teamers. Se på han. Se på han. Se. Och så har han så här jävla skin. Vadå? Ja, de där teamade inte. Jaha. Ja, ja. Ifall ni gillar det så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen. Och så ses vi i nästa video. Hej då.